Dios na kredi, to te su zisa sakta oro brendevi, rana brana ne brendevi. A da ću ti su ti te puni kao papa s njim stokom na reflat, e pa 360 moću vremen, i su si li puni gen pina i mjegli, rana vremen pina, thank you. Special antenna for passengers controlling to Trondheim with Norwegian flight DI1079. Could you please proceed to gate B8, gate B8 for immediate boarding? Was my name? She said by Sonic Sumpedes, as I said, passenger airport is on the Trondheim with Norwegian with the day, Greg Vince, no one second devin. Ludwig is neck, by your day, series, this video, you should have lit machine, and he says B Aston, takes. Please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. There are four emergency exits, two to the front of the cabin and two at the rear part. Emergency light strips on the floor will help guide you to the exits. Inklusive elektroniska cigaretter är förbjudet ombord på flygplanet. Vänligen se till att allt handbagage har lagts undan ordentligt. Armstöd är nere. Bord- och ryggstöd är uppfällda. Säkerhetsbältet ordentligt fastsatt. Och bärbara elektroniska enheter har flygplansläge aktiverat eller är avstängda. Din säkerhet och komfort är mycket viktigt för oss. Besättningen hjälper dig gärna när som helst. Kontakta oss om du har några frågor eller om du behöver någon hjälp. Tack för att ni flyger med oss idag. Vi hoppas att ni har en avslappnad.
flight.